Varför ska jag sitta och kolla in i en dator? Det är så kul att kolla med bollarna. Ellas hjältar är en stiftelse som hjälper svårt sjuka och utsatta barn. De hörde av sig till oss och sa att vi behöver en riktig reklamfilm. Och det är jäkligt kul för att de har redan ett så pass bra team bakom sig. Som fotografer och allting. Så vi kunde gå in helhjärtat och fokusera 110% på en produkt. Det samt att vi fick otroligt mycket kreativ frihet. I projektet med Ellas hjältar behövde vi en solid bas att stå på. Eftersom vi använde oss av en röstskådis, vi använde oss av musiker. Och allt det här skulle liksom komma ihop till en helhet där flera, även då externa parter, skulle förstå visionen och inte minst kunden. Just grundarbetet i det här projektet var jätteviktigt. För det var med hjälp av ett storyboard som vi kunde hitta en kurva och en ton i som även musikerna kunde förstå sig på när de skulle tonsätta. Likadant regin till röstskådespelaren. Att hitta de här små subtila tonskiftena som verkligen trycker till precis där vi vill. Vi valde att filma mestadelen av videon i en studio just för att matcha lite av det tidigare bildspråket som Ellas hjältar använder sig av. Att där finns en backdrop, det är stageat, det är en scen. Men runt omkring finns det en verklighet du aldrig kan ta bort heller. Den är alltid med dig. Och lite så är det ju också att ha ett sjukt barn. Att det finns kanske dagar då man gör någonting som är så speciellt som en fest eller en idolträff eller så här, att allting är så här målat i rosa. Men precis bakom det finns det också en verklighet som inte går bort. Och det var någonting vi verkligen ville spegla. Och därför körde vi i studio. Anledningen till att kameraspråket är så pass stabilt som det är för att vi verkligen inte ville ha någonting som tar onödig fokus från det som faktiskt är viktigt i bild, och det är personerna. Det är mycket närbilder, det är små subtila kamera, pushar in och ut. Och detta håller vi ända fram till sista scenen när vi tar oss ut ur studion och hamnar i skogen. Där familjens liv har vänts upp och ner och det är lite mer skakigt. Och en skakig kamera kan också ge den lite mer subjektiv känsla av att man faktiskt är där. Om man är nära. Allting handlar ju om att på något sätt försöka översätta vad de känner och få det att nå ut genom rutan och in i folk. Det är otroligt kul, samtidigt väldigt spännande att jobba med en sån stiftelse som Ellas hjältar, som drivs av ett gäng eldsjälar som helt enkelt jobbar för en otroligt god och fin sak.